Idag har jag fått nya höns till min äppelodling. Det är 9 stycken bovanhöns, en värphybrid. Nya höns är nog lite att ta i för de skulle tas bort. För de är för gamla. De ska få jobba som biologisk ogräsbekämpningsmedel här i min äppleträdgård. Och här är det lilla hönshuset som de ska bo i. Här kommer de nu. De har aldrig varit ute förut. Så att nu ska de få vara ett dygn inne i hönshuset med lite mat och vatten så att de vet att det är hemma. Se, en. Två. Tre. Fyra. Fem. Sex. De är väldigt lugna och lätta att hantera. Sju. Åtta. Och nio. Så, nu ska de få vara här inne ett dygn. I hönshuset har de fått nytt strö på golvet. Det består av sågspån. Och det var nog ett tag sedan de fick rulla sig någonting. För allihopa badar som tokiga. Efter de hade badat gick de upp och satte sig på pinnarna och somnade med en gång. Nu är hönsen ute. Det regnar lite men det verkar inte störa dem någonting. Och de har redan lagt 3 ägg. Det har nu gått en vecka. De har börjat få undan lite av gräset. Jag använder foder för att styra dem vart de ska jobba på gräset. Hönorna är helt orädda och man får se upp så man inte trampar på dem. De springer under fötterna på en. De ser lite anskrämliga ut med saknas fjädrar och så, men det kommer att rätta till sig om en 3 veckor eller någonting. Här har jag lagt lite hönsfoder runt trädet och det tar inte mer än en timme så är allt gräs borta runt träna. Nu får de ligga i hönsen. Det finns mycket ogräs att ta hand om.